12 och 14, en funktion beskrivs av formen i är lika med 4x minus 4 vilka värden saknas i tabellen. Det betyder att här är det x-värde och y-värde. Så om x är 5, alltså x är 5, vi sätter in den, minus 4, så ser ni att 20 minus 4 är 16 det ska vara 16 här. Men däremot här i l lika med 36 så har vi 36 istället i l lika med 4x minus 4 och det här är en ekvationslösning. Så vill vi inte ha 4, negativ 4 där så tar vi motsatsen, positiv 4. Så har vi 4x är lika med 40 dividerat med 4 därför vill vi vill ha våra x So we x elikemee tu. That will say yeah uh, x hermosura tu.